måste vi kanske ha folk i hubben och grejer. Här har vi hårda platser. Det är så matförpackning, sån här gamla skinka och grejer som ligger färgat glas. Ofärgat glas, det vet ni om. Metallförpackningen, rena. Sen är det vanliga sopor. Sen har vi den exklusiva avdelningen. Där vi slänger gulgriper här i, till exempel som en våg. En dammsugare. Det är lite fel. Det är lite fel. Det är lite jävla dumt.